Stefan Jonasson heter jag och jag är kommersiell chef för AIK Fotboll. Och det är jag som är dagens gäst i Studio AIK. Ja, men det stämmer. Och kommersiell chef, då förstår ni. Då ska vi prata marknad, ekonomi och sponsorskap. Titta bara på det här. Men med den 51%-regeln så skulle jag säga att vi i Sverige är fantastiska där. Jämfört med om man tittar ut i Europa på storklubbarna, det är inte alls samma sak. Jag menar, där är mer påklistrat. Hur många matchtröjor säljer AIK 2020? 6400. Inte säger AIK så säger man, ja, okej, AIK. Då ser man på dem att det är en bit. Sen när de börjar prata med efter 10 minuter så är det så här, men fan, du är fan okej. Varmt välkomna ska ni vara till Studio AIK. Idag har vi, som ni såg, Stefan Jonasson som gäst. Och vi börjar i titeln kommersiell chef. Vad innebär det egentligen? Jag är inte så mycket för titlar och sådär. Man pratar mycket om marknadschef och säljchef och så vidare. Du är ju någon slags liksom, samling av det. Ja, chef och kommersiell chef och marknadschef. Jag är den som ansvarar för allting som har med business to business. Alltså allting med våra partnerskap. Jag äger det yttersta ansvaret för alla partnerskap som vi har i AIK Fotboll. Svanemar, hur känner du när Jonasson är här? Spännande. Känns viktigt, alltså, skulle jag vilja säga. Ja, exakt. Dels det, och sen så är det så här, det han pysslar med är ju någonting som många har åsikter om, men det är någonting som man kanske inte har stenkoll på vad som händer, hur det funkar och sånt. Så det är spännande. Men jag skulle säga så här, i en allsvensk fotbollsklubb, men jag skulle även säga liksom internationell fotboll, toppnivå, så är det många som har åsikter om det sportsliga. Men det har ju spilt över numera, alltså de senaste decennierna, till att många har väldigt liksom, tydliga åsikter kring vad händer egentligen kommersiellt med sponsorer, hur jobbar man. Också på grund av att många misslyckats, många lyckats. Och så liksom, landar man i olika typer av åsikter. Och det jag skulle avsluta med är att så här, det är ju väldigt nära näringslivet. Alltså så här, det du gör och liksom, din del i AIK är ju väldigt nära liksom, vilket företag som helst och hur man arbetar. Förstår vad jag menar då? Det är så otroligt intressant att ta upp det. Jag går precis nu ett mentorprojekt med innamnet Lennart Johansson med Novare som där fick förmånen. Och där sitter vi med näringslivstopparna i de största företagen. Och igår var jag på vårt första möte där och där sitter Mikael Treskov och där sitter Jan Eliasson. Det sitter företagsledare med 3s vd, 1600 anställda. Och när man ser och är med i det här så förstår vi hur lika vi är men ändå så olika. Mm. Och det här det är den synergin som gör att vi tillsammans med näringslivet och idrotten ska kunna komma till helt andra nivåer. Är de intresserade av det du gör också? Jag menar så här, blir det en envägskommunikation att du lyssnar eller... Tar de även in liksom det du har att säga från din erfarenhet som kommersiell chef i AIK? Det är det som är så skönt, för det handlar ju inte om liksom vilken titel du har, utan det är människor som sitter här. Det är människor i olika positioner på sina företag. Men jag skulle säga att runt idrotten och vad vi gör, alla klubbarna, både i fotboll men också alla andra idrotter som sker, så finns det ett enormt intresse från näringslivet och de ser vad vi gör. Sen gäller det att vi kan kommersialisera det på ett smakfullt och ett bra sätt, och det är den utmaningen vi ligger framför. Det kom ut en rapport här för en vecka sedan drygt och visar hur mycket idrotten och fotbollen här gör för samhället och vad det betyder för samhället i skatter och liksom i sysselsättning för folk. Mm. Jag ställer en stor men ändå så här rak fråga. Var tycker du att AIK ligger här om du jämför på ett nationellt plan men även så här internationellt plan? För jag tänker att i din roll så tittar du även på hur gör man i Premier League, hur gör man i Serie A men även jämfört med andra klubbar i Sverige. Men med den 51%-regeln så skulle jag säga att vi i Sverige är fantastiska där. Ja. Jämfört med om man tittar ut i Europa på storklubbarna, det är inte alls samma sak. Jag menar, där är mer påklistrat. Det vi gör tillsammans med våra supportrar som äger... Det är viktigt. Du säger supportrar här, det måste ju vara liksom ett nyckelord. Ja, men det är klart att det är det viktigaste vi har. Ja. Utan dem så är vi ingen klubb överhuvudtaget. Och jag menar, det är bara att se det när vi synkar ihop oss och gör saker ihop. Så jag tycker att svensk fotboll, och inte bara AIK utan många andra, titta på Hammarby vad de gör med samhällsmatchen. Det är ju ett fantastiskt initiativ i CSR. Så att desto mer sånt som kommer att lyfta det kommersiella värdet och det kommer också lyfta vårt varumärke till att företag vill synas med oss. Just det. Jag blir direkt nyfiken när du berättar om det här mötet med massa andra chefer eller folk i den positionen. Mm. Vad är liksom den stora utmaningen att som du verkar i en fotbollsklubb med supportrar medan de flesta andra
som har samma roll som du har, men på ett företag, där är det mer kunder. Man har inte det här sportsliga, eller man har inte supportrar på det sättet. Nej, men så här, du kan ju ta ett stort varumärke, vilket som helst egentligen, som folk blir jävligt kära. För så är det väl liksom, att skapa varumärken, att så här, du gillar din telefon oavsett vilket märke du är, och så är det väl liksom trofast i märket. Men du jobbar ju med folk som är trogna AIK. Och så kommer alltid vara AIK. Det är väl det som är liksom, ja, så här, varumärket du arbetar med, till skillnad från liksom, varumärken som försöker... Det är väl hela drömmen för ett telefon... Alltså ett elektronikmärke eller vad den är. Liksom att bli... Att få den... dynamiken. Ja, dynamiken. Men alltså... Jo, men alltså få den och lojaliteten också handlar lojaliteten, ju om exakt. Och jag menar, tittar du på det, ta det som en parallell, så när jag började 2013 på AIK Merchandise, så där när vi la upp alla produkter som vi la upp, så i stort sett så kom det väl 15-20 mejl in, och allt som liksom vi tog fram med tillsammans med våra kollegor, det var ju liksom, tyckte folk var skit liksom. Och jag tänkte, jag förstod liksom inte, det kändes som allting bara var liksom, vi hade liksom ingen synk i varken liksom mellan oss supportrar och liksom de som jobbade på AIK. Och där gick jag fram till Tobbe Larsson, som är en fantastisk person. Och så sa jag, Tobbe, hur når jag det här? Hur kommer vi ut? Och då var där liksom, och får komma till den frågan som hände sig med SAS här. Det är så här, där skapade vi, då bjöd vi in de här fem största gnällspikarna. De som var ute och liksom twittrade och var ute och tyckte att allting var skit. Och innan, en av dem som klev in, det var ju Alexander Norton, en liten kille på 22 kilo som klev. Och det enda han hade, det var klagomål på allting som fanns. Och det vi gjorde då, det var att säga till honom att okej, okay, tillsammans med dina fem polare här, Adam Lockner var en annan, fantastiska killar vill jag säga nu, men då var de inte sådär super pålästa. Så då var ni var inte bästa kompisar? Jag kan ju tycka, jag älskar ju att kunna sitta face to face. Det är enda sättet vi kan göra det. Gör men att det är lite för lite i det här absolut, landet. Absolut. Jo, men absolut. Jo, men det är så här, liksom, och prata med varandra. Det är så många historier och jag menar så här, komplexiteten, om vi ska nå någonstans och göra någonting, så låt oss göra det tillsammans. Alltså, ska vi göra det tillsammans? Under den här tiden du kunde stå i butiken, så var det på det sättet, då kom ju folk in och tyckte att allting var skit, men när jag ställde frågan till Wilbach, vad är det som är skit? Så sa du allt. Ja, men vad ska vi göra? Det vet jag inte, för det är ditt jobb. Och det är ditt jobb, ja. Och in med de här, och det slutade med att okej, ni får ta fram 12 artiklar. Grabbar, ni får ta också ansvaret för lagerkostnader för de här sakerna, om det blir inkurans för dem, så kör vi. Två månader senare så levererar de 12 saker. Det lades ut på sociala nät och det var inte klang och jubel där ute. I det här fallet kan man nämna det att Norton, nu ska inte jag hänga upp Norton, men... Jo, det ska vi göra! Ja, okay. Det som är roligt med det här i alla fall är att han säger att det ska vara ton i ton och det ska vara lite, krästarna ska inte finnas och det ska vara det ena efter det andra. Och vi hade testat det här och det är så... Ton i ton, är det någonting som du minns? Allt ska det vara så. Och det ska inte vara stora blaffer på de här grejerna och sådär liksom. Jag minns jag. Och det som händer i alla fall är att vi, och deras grejer, det säljs absolut nad. Jag tror en av grejerna av de här 12 funkade liksom. Och där började vi hitta varandra. Nu började vi förstå, vi började hitta liksom en synergi i en dialog. Och jag kommer ihåg sen att 2 år senare så stod vi på Friends Arena och det kom fram en av våra vänner, supportrar, och så tittade han på Norton och så sa han så här, fan Norton, det här är inte bra. Alltså. Fan, det är alldeles, du vet, det här med för mycket blaffer fortfarande. Och Norton säger, du fattar ingenting, det är fan bara blafferna som säljer på kids. Liksom. Så han hade då gått ifrån att liksom, så här, inga blaffer till att så här, förstå försäljningen. Liksom. Okej, okay, och vem är det nu då som sett till så att våra matchställ ser ut som de gör? Fantastiska. Jo, han heter Alexander Norton. Och vad händer då? Och kan vi ta och vända det? Men vad händer här nu? Jo, men då hör SAS av sig. Och säga att de är intresserade, hur har ni byggt den här kundresan så att vi får med oss den här lojaliteten, att våra tilltänkta resenärer tar det här. Och andra företag också som hör av sig och säger så här, vad kan vi göra för att hitta den här lojaliteten och den vägen för att nå det här? Och inte kanske bara med bonuspoäng utan känna sig påverka. Och där, när vi hittar det, då hittar du synergin i årskort, du hittar dem i B2B och du hittar dem i merchandise. Mm. Så, och då har vi en positiv stämning och då åker vi. Business to business, alltså exakt företag så. Mot företag. Exakt. Svanemar, är inte du lite nyfiken på Jonassons huvudsakliga uppgift? Vad är det du gör? Hur ser en dag ut? För idag tänker jag så här, från det, alltså, eller vi kan säga så här, ta din resa från merchandise till din roll nu. Hur har den förändrats och kanske landa lite i så här, vad gör du idag? Alltså jag startade min resa i AIK 2013 och jag hade ju tidigare drivit en sportaffär. Och krigat med ett no-name-märke på Norra Stationsgatan. Sport Innortull hette det. Och
vi hade en omsättning på 10 miljoner och det var liksom ett märke som... Vi var så små så att när vi skulle handla av de här stora jättarna som Adidas och Nike och Puma och de här, så var det som att vi liksom... Ja, vi jämfört med oss. De stora fick ni pisspriser. Ja, och sen så 2013 när jag kommer i kontakt med AIK och liksom får möjligheten och förmånen och är fantastiskt lycklig över det att få då jobba med ett varumärke som har varit sedan 1891 och liksom tagit den resan och med den fantastiska personalen som både var då och den fantastiska personalen som vi har haft, för det är de människorna som har gjort det här tillsammans. Och också att vi faktiskt flyttar över till helt andra förutsättningar. Så att det som var på Råsunda när jag själv var där och besökte och såg, det man skulle aldrig kunna uppnå de här resultaten. För det var liksom, det fanns inte de ytorna och de förutsättningarna. Ja. Så att det var en tid då och det var en tid nu och ingen är bättre eller sämre vill jag säga. Men det som händer under den här resan, det är väl att jag känner någonstans där runt 2016 att nu tycker jag någonstans att jag har börjat nå dit. Jag känner att jag liksom kan göra i AIK. Och då kände jag väl att i det här läget att nej, det är nog dags för mig att berätta för AIK att det är väl dags att hitta någon annan som driver Mörts. Och då hade jag ändå jobbat närmare 22 år och drivit butiker. Men kände du då liksom att det här är mitt slut i AIK? Om jag säger det här, då liksom, det är inte så att de kommer med ett nytt erbjudande? Nej, jag kände att jag tog ett beslut där. Att jag kände att det är inte alltid så enkelt. Det är liksom, man måste ta väldigt mycket strider. Strider som gör jävligt ont. Alltså, och det är, liksom, jag skulle säga att vi är våra största egna fiender. Det gör ont, jävligt ont ibland. Det ska jag vara ärlig att säga. Man hamnar i situationer som ibland är tuffa. Det som har lyft tuffare mig... än den med Norton. Alltså Norton, det är ju bara nynnest. Det är ju som att sitta med sitt eget barn när han ska försöka få liksom extra veckopeng. Det är ju underbart alltså, att se den här förvandlingen. Men nej, jag skulle nog säga att det är mera det här med att, liksom, att man inte spelar med raka och rena kort på grejerna. Men någonstans liksom, jag kom in i den här AIK-familjen och fick förmånen att känna det här. Och också få känna den enorma vad ska jag säga, tacksamheten för den tiden man lägger ner. När man möter folk som pushar mig och mina kollegor som gör att man liksom... Men jag kände där att utvecklingsfasen, jag började känna där att nej, det är nog dags för någon att ta nästa steg för, med ton i ton och vad det nu skulle vara där. Att, och då gick jag in till Mikael Ahlerup och sa att jag ser slutet komma och jag tror att det är bra att AIK hittar någon annan. Jag tror det är bra. Jag har alltid sagt till mig själv när jag sätter nyckeln på jobbet så ska jag känna att jag liksom är fullt fokuserad och kan det här till 100 och verkligen vill. Men, och då hände? Nej, men då tog det väl ett par dagar och så Ahlerup sa till mig att jag hör vad du säger. Så, men jag har bokat möte med dig på tisdag och jag tänkte men då blir det att då gör vi klart allting. Ja, då stänger vi det här. Men då kom han till mig och sa att du ska börja på ett nytt jobb. Liksom. Och jag tänkte, vad menar du? Och då kom det här erbjudandet då att bli kommersiell chef. Och på den tiden så hade vi lejt ut vårt hjärta, alltså försäljningen, B2B-partnerskapet till Lagardère. Och man hade haft det här avtalet under ett år. Det är nästan ungefär ett eget program här i Studio AIK och prata om Lagardère, del i AIK. Det kan bli 3 timmar, men om man ska uppriktig och det ska vi vara. Det fanns en kille i Lagardère som var jävligt bra för AIK. Det fanns, alltså, de gjorde det bra. Alltså, det fanns bra grejer. Det fanns jättebra människor, men jag säger inte att alltså, det är det jag menar, återigen människorna. Utan jag tror att det var så här att jag förstår att man tänkte, man kom ingen vart och jag kan förstå att man ville förändra och gjorde det här, men konsekvensen av det som skedde blev ju att AIK skulle ju då så att säga ta hand om alla utgifterna, men man glömde bort också relationerna. Och det blev ju att man bara egentligen tog utkommande samtal för man jagade pengar, men man tog inte så mycket inkommande samtal, det jag kallar kundvård och relationer. Och den enda gången man ringde det var för att nytt signa nytt kontrakt. Och Mikael var jävligt duktig där, så han sa ganska tidigt att Stefan, vi måste se till att vi tar hand om våra partner. Vi måste också se till att avtalen vi gör. AIK har haft, alltid har jag tyckt, om man ska vara riktigt uppriktig, att vi har hela tiden bara alltid fokuserat på omsättning. Vi snackar alltid om omsättning, men vi snackar aldrig om vad vi tjänar på sista raden på det vi håller på med. Är det merch så snackar vi om omsättning, men vi snackar inte sista raden. Är det B2B så snackar vi ska upp till 70 miljoner och så... Det. Men vad är det vi har på sista raden? Jag har hellre 38,3 miljoner som hade 2018 och tjänar 22 på dem än vad jag har 70 och tjänar 12. Och där var det viktigt, där fick jag en roll att gå in i varje avtal, titta på det, är det här bra för AIK? Och det kan jag säga, den resan gick in på dem. Fanns det avtal du bara stekte rakt av? Jag skulle säga, första veckan så var det 10 avtal som åkte. Och det var, många av dem var ju sådana som har varit med i många, många år.
Och då var det ju här, men jag är ju så mycket AIK-are och vet, vi har ju varit med och vi har ju stöttat det. Men när jag bara tittade på det så slutade med att jag kunde säga till Svanemar att men Svanemar, det är ju vi som pröjsade dina nätverksmat varje match liksom, i det här avtalet. Så att vi städade upp det och det är klart att då kommer nästa sak. Och då blir det ju inte polare med alla. Nej. Och så bygga upp det här och samtidigt försöka dra igång nyrekrytering. Sen tycker jag att AIK tog ett fantastiskt beslut i slutet av 2017 att vi tar hem hjärtat igen. För problematiken, och det ska man säga, det som var jobbigt för personalen också på Lagardères tid, det var att de skulle sitta med visitkort och sälja till företagen där det stod Lagardère. Ja. Men jag företrädde AIK, men att företaget sa, jag vill ju jobba med AIK. Jag tänker det så här, vilket varumärke är starkast när du går ut? Är det AIK eller Lagardère som ingen känner till? Nej, men så att, men här var Mikael fantastisk, alltså han var grym där och det gjorde att jag fick en enorm uppbackning och vi körde någonstans där så, och då när vi så att säga, okej, vi går in i det här 1 januari 2018, då ska jag ta över det här. Då ligger det ett enormt ansvar på våra axlar och helst för oss då gemensamt som har tagit beslutet, då ska vi bevisa mot våra fantastiska supportrar, våra partner och våra omgivna aktieägare och att vi kan göra det här bättre. Och då var det bara skruva på saken och bara titta på det här. Och det har vi skruvat på nu ända sedan 2018. Och jag är otroligt stolt för hela AIK att vi 2018 då kommer upp till den siffran på 38,3. Men jag är ännu mer stolt över att vi har gjort det på sånt sätt att våra partner idag mår väldigt bra att vara med oss. Att vi har 96% nu inför år som förlänger sina avtal. Det gör att jag faktiskt nu får rysningar. Så från 1 januari 2018 till nu då, kommersiell chef. Alltså den resan, hur mycket skiljer det sig från när du började till idag? Hur ser det ut idag liksom, under dig? Egentligen så är det från 2016 då, när Mikael tog in mig som kommersiell chef. Som har varit. Sen har jag haft dubbla roller också, stöttat med merchandise fram till 2018. Men det som skiljer idag mot tidigare det är att vi har fullt ansvar själva för vad vi gör. Vi kan liksom inte luta oss mot någon annan. Eller skylla på någon annan. Utan vi har vårt eget ansvar. Vi får stå för det våra egna. Och vi kan liksom inte säga att det här inte var någon bra affär eller så vidare. Utan vi måste ta ansvar för det själva. Så det är en stor skillnad idag. Och jag tycker att det är fantastiskt att vi har liksom vågat att ta det. Precis som vi vågade att ta andra beslut i de här vägarna, bland annat att byta märkesleverantör efter 19 år med Adidas till Nike. Vi vågar ta det. Var du med och tog det beslutet? Ja, jag var en av dem som var med och röstade för det. Vad var det tuffaste i det beslutet? Oj, jag ska beskriva det. Alltså, var det så enkelt att Nike betalar mer än Adidas? Ja, men så här, utan att diskutera pengar, det kan man ju läsa i kvartalsrapporterna, men man kan säga så här, eftersom ett aktiebolag också, och det här med siffrorna blir att vi inte kan prata om det så mycket på den tiden, men under hela min tid jag varit här så har jag känt ett enormt stöd utifrån av supporterna att vi vill förändra. Man pratar mycket att vi vill till nästa nivå. Och jag kände väl själv att den här resan vi hade med Adidas, den hade börjat komma i stå. Det blev samma saker, det var liksom inte speciellt mycket nytt som hände. Mm. Vi stod och stampade ganska mycket och det var så här, lite fat and happy. Mm. Och inkliver nu liksom, och det som har skett nu när omsättningen har gått ifrån 11 miljoner där 2012-13 till att vi är nu uppe på en omsättning där någonstans på 2022, det innebär ju att när du omsätter så handlar det ju det, och i det här fallet så handlar det ju det av Adidas på den här tiden. Och det innebär ju att då blir du attraktivare från de andra varumärkena, alltså Puma, Nike och vilka andra som vill vara med här. Och Nike kliver ju in där och då kände jag så att det är klart att vi ska öppna dörren, för tidigare har ju varit så att man har bara förlängt och man har också förlängt innan avtalet är slut. Men det är klart att det är en relation på 19 år. Så skulle vilket jag nog skapa, inte trott. Det är många, alltså sen när du säger att det är en relation på 19 år, då är det liksom varumärket och klubben. Och sen är det ju en massa personer inom det varumärket, inom klubben som har en massa relationer. Alltså som man bara förstår, liksom nätverket som har liksom byggts och alltså svårigheten att byta i det läget, eller hur? Jo, men sen har du ju också, vi har 1600 fantastiska ungdomar som spelar. Vi har liksom damverksamhet, vi har herrverksamhet, vi har liksom en kultur. Vi har blivit, många ser, vi är en Adidas-klubb liksom. Och helt plötsligt så kommer det här in och så blir det, vad jag tycker, på ett jävligt professionellt sätt. En upphandling som blir jäkligt professionell enligt de normer och reglerna vi kan göra. Och för mig var det inget svårt beslut. Det var inget svårt beslut. Men när beslutet väl togs och den reaktionen som kommer efter.
Där gällde det att det var tuff alltså. Var du förvånad över liksom hur supportrar och medlemmar reagerade när det vart det här bytet? För det vart ju ganska stora rabalder, alltså åt båda hållen. Supportergrupperna respekterar sig jävla hårt, för att det är så att de kommer ju framifrån och ställer frågan. Och det, jag svarar ju på frågorna så länge, jag kan inte svara på frågorna när det gäller själva affären. Nej. Men jag kan prata om resan. Och det gjorde jag öppet. Jag berättade om resan och hur vi såg på det. Och det är klart att det var vissa som var oroliga och tänkte hur ska det här gå. Det respekterar jag. Men någonstans så kände jag kände ett enormt inifrån av, liksom, av hjärtat och kärnan av verksamheten och de som liksom vågade prata och fråga. Där kände jag ett stöd. Men det är klart att liksom den yttre faktorn eller sektionerna utanför, nu pratar jag inte om våra AIK-sektioner, utan jag pratar liksom den yttre världen här av AIK som följer oss kanske då och då bara. Det är en situation som händer, det när min son ska ta konfirmationen och då kliver det fram en kille till mig på kyrkan och så lägger han på axeln och så säger han: fan, bra jobbat för Gnaget. Och det är inte så ofta det händer. Nej. Så man blir så här, fan, vi är stolt och tänker, fan, tack liksom. Bara han säger så här, men hur det stämmer det att vi fick så mycket bättre avtal av Adidas och du ändå tog Nike, och varför? Och då börjar man känna att okej, i det läget att inte kunna prata om varken siffror eller liksom tankar. Men och då gick den här frustrationen i huvudet, så tänker man så här, men vänta, vi skriker efter förbättringar, förändringar och så tar vi den. Kan vi inte då bara vänta och se resultatet? Och sen, om det går åt helvete, Jonasson, där är dörren. Jag kan känna lite så sportsligt också. Så här, du värver en spelare. Och så pratar du direkt om att så här, men det är bra eller det är dåligt. Istället för att vänta till maj, eller vänta till slutet på säsongen, så kan vi diskutera om det här blir bra eller dåligt. Verkligen. Men du, idag då, när du kliver in på kontoret, som är precis bredvid Friends, hur ser dina dagar ut? Liksom? Vilka jobbar du närmast? Hur stort är säljteamet? Alltså, det är en superbra fråga. Jag ska säga så här, det som har skett här senaste tiden, det är att vi hittar varandra. Vi börjar jobba i en liksom, i team och inte bara liksom individuella liksom B2B eller B2C, alltså privatmarknad och business to business eller kommunikation, utan vi jobbar tight nu. Vi jobbar åt samma mål. Vi sitter med liksom olika styrgrupper, olika saker. Vi synkade med det vi gör. Så att egentligen ska jag säga att hela teamet är våra team där. Det jag har gjort, eller det vi har gjort nu, det är att vi har haft en... Jag har inte riktigt varit supernöjd med modellen som vi har haft ekonomiskt när det gäller lönerna för säljet. Jag har alltid hävdat att när du jobbar och ska liksom vara ute och liksom jaga och ligga på och liksom söka upp, så har jag alltid sagt att motivationen är oftast pengar för folk. Och det är... Det är det som har gjorts här. Det är säljet. Alltså, ursäkta, men jag kommer bara in här. Alltså, det är så jävla viktigt. Så det vi gjorde, fast blir man fat and happy, fat som du happy, sa tidigare. Och, det är så här, och jag säger återigen, så här, det är ingen kritik mot de tidigare som har varit. För det har varit fantastiska människor. Men måste finnas morötter. Ja, men precis. Och det som har hänt nu, att vi har skruvat det här, jag har träffat det. Vi har faktiskt hittat rätt här. Och idag så sitter jag med ett team som är en nyrekryterad kille som heter Melker som klev in här. Med bred skånska, och jag kommer ihåg när jag presenterade honom på kontoret inför alla där, så sa han: hur ska det här gå? Det kan jag tänka mig. Men det var ingen sådana tattare som kom in. Ja, så sa jag, men vi ska väl vara epitetet att vi är överallt. Det som händer är att det är overkligt. Han sätter sig, det är 25 samtal, in på det sen så kommer nästa, David, fantastiskt. Och månaden innan så hade jag fått tag i en fantastisk tjej, en koordinator. Jag har alltid sökt, vi som säljer, ibland är vi resebyrå, sen är vi eventbyrå, och sen så helt plötsligt så ska vi vara säljbyrå. Näst ska vi vara på vippen och då ska vi vara värdinner. Och jag har känt det så här, vi behöver en koordinator som samlar upp allting det vi har lovat, skriver upp, följer upp och ser till att vi gör det. Och Lisette klev in där ett par månader innan. Och jag ska säga att idag när jag kommer till jobbet, just idag, men just den här veckan också, så slog den stolthet för mig, för hela teamet där inne, och inte bara B2B utan hela teamet, där vi nådde ett delmål. Så att just nu så känner jag så här, shit, vi är på rätt väg. Men vi kommer inte kunna ta den vägen fullt ut om inte vi alla inom AIK bestämmer oss. För vi har utmaningar där framför oss. Du frågade tidigare, hur var det när du träffade de här näringslivstopparna? Jo, det första de tittar på, det är när det säger AIK, så säger man, okej, AIK. Då ser man på dem att det är en bild. Sen när de börjar prata med efter 10 minuter, så är det så här, men fan, du är ju okej. Du är ju fan okej. Du kan ju men är det liksom så här, första intrycket just från den typen av personer, första tanken vad det gäller AIK, alltså är det sånt, jag tänker att det kommer från supporterhåll och att det är liksom fotboll och
Det kanske är bengaler de tänker på. Om jag säger liksom till en person som inte följer fotboll, AIK, vad är det första du tänker på? Då kan det ju vara så att någon säger stökiga liksom support eller någonting sånt där. Är det någonting liksom som du märker av även liksom när du träffar andra? Förstår vad jag menar? Ja, det är en jättebra fråga, men jag kan säga så här. Alltså, vi vet ju att vi har passionerade supportrar, lojala supportrar. Och du kommer kunna förklara det i en diskussion med dem. Men det du beskriver, deras reaktion, tänker jag kommer ifrån liksom någonting annat. Att liksom AIK-supportrar... Jag tror att någonstans... Negativt. Någonstans så det beror på om man vill ta emot den här informationen också. Jag tror att generellt där ute så tror jag att vi är på rätt väg. Det känns så. Jag tror att bilden av AIK idag är mycket ljusare. Idag så känns det som desto mera bra saker vi gör ihop, desto mera tycker jag att det går ut bland företagen. Men det är klart att den största utmaningen vi har, det kanske inte handlar om att vi ibland hamnar lite snett, utan jag tror snarare att det handlar om att vi måste bredda oss och se liksom möjligheter till att kunna nå bland annat de här större företagen. För det är vår nästa stora utmaning. Och det är den jag liksom ända sedan 2016 velat jobba fram. Hur når vi de här megaföretagen, SAS, Ericsson? Hur får vi in dem till oss? Och där är jag ganska tydlig bild på liksom vad som krävs. Alltså. Du, jag tänkte på en grej. Som supporter bara utifrån så har jag märkt en tydlig förändring i hur AIK jobbar tillsammans med företagen. Att man är mycket bättre, framförallt bara den här början på 2020. Att man har blivit mycket bättre på att på sociala medier, på hemsidan, presentera sina företag snyggt. Ha någon intervju med någon person därifrån. Hur viktigt har det varit för att liksom bygga relationer? Och hur mycket har ni jobbat liksom på det? Nej, men alltså jag tror att jag själv är inte någon person som använder sociala medier överhuvudtaget. Och jag har ju förstått att det är viktigt för oss och viktigt för företag och även företag som inte är med oss att se vad vi gör och inte minst våra supportrar. Så att där har jag liksom tagit ett steg. Att vi har sagt att transparensen har vi velat ha hela tiden och öppet lägga ut det. Jag skulle säga så här att för oss är det jätteviktigt att berätta vad vi gör och säga att och komma ut med liksom både stora och små företag. För det skapar en känsla och en stolthet, inte bara hos våra team utan hela AIK, som gör att folk faktiskt blir glada. Och igår på kontoret här, som när vi liksom tar en alkoholfri liten skumpa för något delmål, att hela kontoret är där och liksom skålar och känner sig delaktig. Är det viktigt att den är alkoholfri? Ja, under arbetstid så tror jag att det skulle vara lite halvjobbigt annars. Nu var det viktigt att vi gjorde det här liksom med plastmuggar och visa att vi inte liksom är... Vi är jävligt stolta. Men vi är inte där än. Nej, alltså vi är inte nöjda. Nöjda. Men när ni är nöjda, då jävlar. När vi är nöjda, då har jag sagt att då ska jag ta den där AIK-bussen. Sen ska vi åka, ska jag personligen betala för att åka runt både på Söder och på Djurgården. Och då ska vi se till att då ska man partybuss. Och det lovade personalen igår. Så är det. Den bussen vill man smita in. Definitivt. Vi kan få köra. Du, jag har några raka frågor också. Ja. Om jag som företagare i Stockholm, gnagare, ifall jag vill ha liksom köpa Jumbotron-reklam en match i Allsvenskan, vad kostar det? Jumbotron-reklamen skulle du kunna få köpa. Jag skulle däremot rekommendera dig att du skulle köpa ledden i så fall för att få den synligheten, eftersom det är så otroligt många som följer våra matcher på tv som inte kan vara på plats. Men skulle du köpa idag en ledd-minut så skulle du kunna få ett pris på 80 000 kronor per minut för det. 80 lax per minut? Ja. Alltså fem snabba då. Yes, bara, eftersom Svanemar liksom inledde med det här. Ja. Hur många matchtröjor säljer AIK 2020? 6400. Vad står sig det? Vad säljer andra klubbar i Sverige? Ja, det säljer de inte ihop. Benchmarken är någonting mot andra klubbar? Absolut. Liksom, absolut. Pratar du liksom med Malmö, Hammarby och Göteborg? Superbra fråga. Alltså, så här är det. Det är det som är så jävla häftigt i Allsvenskan idag. Det är så här, håller du på AIK, då håller du på AIK. Men däremot kan vi dra synergier i saker. Mm. Och det är klart att det finns lag där uppe som har varit på studiebesök och de är varmt välkomna att titta på det. Sen kan vi titta på saker som de gör och dela erfarenheter. Sen om vi kan hitta vissa leverantörer som vi kan göra som kan byggas in. Att ska ni vara här så får ni vara med och investera i båda de här. Eller tre eller fyra. Ja, men som moderna försäkringar, Volkswagen som har varit inne. Volkswagen är fantastiskt så. Men det är klart att vi har en synergi. Och jag skulle säga att svensk fotboll där, när jag började gå på de här SEF-mötena, då pratar man inte med varandra.
Men nu är det ju liksom, nu är det ett utbyte av erfarenheter. Och när jag drev min sportaffär igen, då satt man liksom och konkurrerade med de andra små sportföretagen. Och Stadium, de kanske konkurrerar mot Intersport. Men vi konkurrerar inte på det sättet. Då håller du på AIK, då håller du på AIK. Utan däremot kan vi hitta synergierna ihop. Och jag är glad när jag ser att andra gör bra grejer. Och jag tycker att tar du liksom både på marknad och årskort, att när vi bara triggar varandra. För fan, vi vill ju vinna inte bara på plan, vi vill ju något annat. Så att just det. Det är upp till oss att vinna i så fall och göra det. Fem snabba sa vi, nu var det en lång emellan bara för att jag ville, det kan bli så utan också. Men okej då, vad får vi för publiksnitt 2020? 22 200. Vad hade vi 2019? 16 och 8 och sånt. Åh jävla, det ska upp en bit. Vem blir vd? Det tror jag. Det där är Söderberg-effekten. Vilken, där måste jag säga. Vilken klipp. Hylla honom. Ja, men alltså, jag måste bara säga det. Jag fick precis mina två årskort. Nej, men alltså vilken energi och vilken driv. Och liksom, återigen, inte alltså, sämre eller bättre än annan. Men den energi karln har. Alltså, ja. Och det han driver och hans sätt att se på och göra och backa upp. Jag säger att det är nynnest. Och det är inte bara han, utan liksom, i det teamet, snack om team, där vi sitter med Andrus, Olle, Tobbe. Alltså, det är på riktigt. Ja. Man, alltså, det är på riktigt. Och det är högt i tak. Där kan jag säga, där. Är det det verkligen? Det är riktigt. Man säger att det är högt i tak. Snack. Kan du säga vad fan du vill? Kom in det. Du kan få en praoa en vecka. Ja, jag ska få säga. Praoa. Får jag göra det? Ja, du får praoa. Välkommen. Varsågod. En vecka. Ja. Spännande. Kanske vi ska filma. Nu sitter ju Capitano och Petsson här. Kanske vi ska filma sen. Vem blir vd i AIK? Vem blir vd i AIK? Jag vill så gärna ha en kontinuitet. Jag vill jättegärna. Jag tycker att det finns internt namn. Det finns det? Jag tycker det. Ja. Jag tycker att, utan namedropparna, men jag tycker att det finns namn där inne som är fantastiska. Och jag tror att... Jag tycker han med den här långa, stora parsen skulle kunna vara en bra vd. Ja, våran gamla ordförare. Ja, okej, nu är jag med. Erik Ljunggren. Ja, har ditt jobb liksom förändrats din vardag någonting av att Jens hoppade av, att Håkan kom in? Håkan, om man tittar på Håkan... Kan du bli vd? Nej, jag vill inte bli vd. Ja, okay. Det skulle inte vara bra för AIK heller, för det skulle bli för mycket skjutjärn där. Alltså. Nej, fortsätt. Nej, jag tror att... om man säger så här... Jens är en fantastisk person, kommer in i en verksamhet som är liksom, det har hänt mycket på de här åren. Det gjorde ont som medarbetare att se den här sprickan som blir, där vi alla är drabbade och också har faktiskt bidragit till att det har blivit så. Så att det ska Jens inte ta kläskott för helt. Så att det vill jag säga. Sen så Håkan, det är andra gången nu han kliver in som TF efter Mikael blev sparkad. 2017 så klev han in och han körde vidare med Mikael Ahlerups tankar och körde vidare på ett sånt sätt som jag var grymt imponerad. På den tiden kan jag säga då när vi klev in där, då hade vi precis då när Lagadär där, då hade vi säkrat upp avtal, jag tror att det var, nu kan man ju prata om siffrorna, men då var det 3,8 miljoner över den här tiden och det kan jag säga, det är riktigt, riktigt illa. Och verkligen tog tag i bitarna och det var kaos och det var liksom, allt fokus var runt massor med strul. Och Håkan gjorde det fantastiskt där. Och sen så kom Jens in och nu Håkan kör in och gör ett fantastiskt jobb. Och liksom, hans förmåga också att gå in nu och liksom, använda resurserna på bästa möjliga sätt. Och inse sina egna begränsningar. Precis som att jag måste inse mina begränsningar. Jag ska inte jobba som ekonomichef på AIK. Det hade inte gått bra. Men det låter det som varit, du har vd:n klar här. För det har det varit som vanligt. Liksom. Ja, det är alltså vanligt. Man påverkas, man lever ju så mycket i jobbet. Och det är klart att när man ser att människor inte mår bra. Och man känner att det inte är harmoni. Så påverkar det alla. Och det är klart att det gör ont att människor inte mår bra. Det är situationer som sker som är jävligt tråkiga. Det är klart att jag känner så här att ska vi bli i den storklubben som vi förtjänar att vara på riktigt och inte bara på varumärket, då måste vi hitta kontinuiteten. Och det kan jag säga att är det någonting som våra större de prospekter är ute på nu med stora företag, det de säger, AIK, ni kan komma tillbaka den dagen när ni har kontinuitet. Titta på Malmö FF, jag tror att de har haft tre ordföranden sedan 50-talet någonstans, va? Och jag tror vi har 14 stycken de sista 10 åren. Alltså, ja, det är någonting som även sponsorerna, potentiella samarbetspartner. Ja, men det är klart. Sen är det ju så att det vi, alltså jag tror att det vi underskattar så mycket generellt här som människor, det är relationerna. Mm. Alltså allting bygger på relationer då. Alla affärer vi gör, allting bygger på relationer.
Och när relationen försvinner och du liksom tappar folk som du har byggt relationer, då tappar du förtroendet. Mm. Och då finns det så många andra där intressenter som vill vara med och ta dina investerade pengar. Mm. Och det här måste vi lära oss av. Det gör ont. Och därför vill jag ha en kontinuitet. Och du frågar om, ja, Håkan är absolut ett ämne, men det finns också andra namn. Det är dumt av mig att sitta här och säga det, men om du frågar rakt om Håkan. Håkan gör ett fantastiskt jobb och killen sitter där från 6:30 på morgonen till 6:30 på kvällen. Och i sällan du hör han gnälla liksom. Går in på vi hör vad du säger. Jag tror att lyssnarna, tittarna också hör vad du säger. Det var ju 5 snabba. Det var skitsnabbt det här. Vem blir utropstecknet i AIK, alltså sportsligt, 2020? För du har ju även en, liksom, ett hjärta i sporten. Nu pratar vi väldigt mycket om det kommersiella. Det är klart att det är samma sak där, att man vill ju fantastiska ledare. Och det hjälper ju dig också, eller hur? Det är klart att det gör det. Att det går bra på planen hjälper dig. Det är ju liksom vårt lok och det är klart att när jag ser det, att, men om jag ska peka ut någon person där som liksom blir, som ska lyfta eller komma upp till, jag skulle säga att vår kära finne har ju en potential. Mm. Han skulle kunna få en potential till att trilla han rätt med sina finter. Du vet inte fan, så kan de inte se en ny... Vi hade en liten så här, lek igår, jag och Kristoffer Svanemar och Jesper Hoffman som Svanemar gör podden Testa Stör med. Atalanta spelade ju mot Valencia. Och det är liksom pratats om, och Norling har ju sagt det, liksom, att AIK har tagit inspiration från Atalanta. Så när det hände positiva saker så pratade vi om, vem är det här i AIK? Och vi landade ju i att liksom Pape Gomes. Den som är stora stjärnan i Atalanta. Den stora stjärnan nummer 10. Det ska bli vår. Som är den kreativa kraften i laget och så vidare. När han gjorde bra saker så sa vi liksom, ah fan, nu är Sacco på gång. Det är våran Pape Gomes. Sacco, exakt. Men sen var vi inte helt överens om vem som var Pasalic. Nej, det återstår lite grann att se. Mm. Han gjorde lite annorlunda igår också, ska sägas, Gasperini. Verkligen. Vi får se hur det ser ut på söndag. Men där har du verkligen en kille också som har det, Stefan Silva, som har det där. Så att man verkligen önskar att det skulle också få. Stefan Silva, det skulle vara fantastiskt. Ja, det skulle vara fint ifall det lossnade där. Skadefri. Ja, det skulle vara... Han tränar på, eller? Ja, spelade mot Akropolis här också. Så att vi håller fortfarande tummarna. Okej. Det lossnar. Sista då, 5 snabba. Som har blivit 5 långa. Väldigt långa. Har AIK någon ny huvudsponsor på det? Ja. Vilka har varit, alltså, med historiskt, vilka har varit våra huvudsponsorer? Vi har ju den 6 stycken huvudsponsorer idag, men man säger på nivåerna, men det kan jag säga att det är mitt mission. Det är det jag sagt till både styrelse och vd, att det är dit jag vill ta nu, att börja jobba. Ska man ta de här större företagen så kanske man får arbeta på en tid på minst 1 år upp till 2 år för att få in dem. Så att vi har ett par ordentliga krokar ute, och då är det inte fisk vi är ute efter, utan då är det huvudparten. Spännande. Liksom... Spännande. Men du, Jammeljäddan som ska in. Jag fortsätter på lite halvsnabba. Matchtröjan. Börjar ju folk bli lite otåliga här nu. Hur mycket vet du om den? Har du sett någonting eller hur? Kolla! För att man vet, alltså, är det någonting... Den blir neonrosa, Jonas. Ja, men är det någonting som har varit aktuellt den senaste veckan, så är det ju att en viss rivalklubb i den här stan numera har ärvt våra gamla Adidas. Men vad hände där, alltså? Ja, här pratar vi en stor anledning till varför vi har bytt ifrån Adidas till Nike, och fördelarna med det. Ja. I och med att de har fått ta över våran gamla tröja helt plötsligt. Ja. Det kommer ju inte ske, men däremot ser man ju Nike ligga 3, 4, 5 steg före alla andra ute i Europa med klubbar. Får jag säga en sak också här? De har ju fantastiska tröjor. Alltså, på damsidan så är ju Nike helt jävla överlägsna också. Alltså, de är överlägsna på här sidan, men på damsidan. Nike är överlägsna. Så sjukt snygga. Alltså, det jag säger, det är så otroligt kul att höra det här. Och det jag får känna också, för vi pratade om den här resan tidigare. Och när vi lanserade den första Black on Black-tröjan 2018. Och liksom de här tysta belackarna som inte klär fram hur de kommer med ryggdunkningar. Men jag måste säga så här, jag är så otroligt glad att jobba med dem. För du vet, det är en utmaning varje sekund, och de är ju på hela tiden och älskar det. Så det utmanas hela tiden. Så på din fråga, jag tror inte att ni kommer bli besvikna. Men hur mycket har AIK, alltså, så här, du i din roll, påverkan på själva designen? Kan du gå in och säga så här, hur fan kan det vara vitt där? Här får ni ändra, för jag tänker att det sitter ändå liksom Nike-designers där. Som liksom är lite så här, men Jonasson, sköter kommersiella du.
Men du har ingen aning om det jag jobbar med. Nej, men kan, så... vi även, kan AIK nej, men... komma in och ha liksom åsikter nej, om men alltså, design? Nike hittade han den här lilla gnällspiken som sen blev ett fullständigt geni och proffs. Ska vi ta hans namn en gång till? Alexander Norton. Ja, just det. Norton. Bor i Kina nu. Nej, men alltså, de har ju verkligen liksom... Och jag menar, det de har gjort, Nike, det är att de har tagit in, och som jag säger, lyssnar på våra supportrar. Ja. Lyssnar på vad vill vi ha, jobbar och utmanar. Jag har sett det, ja. När kommer den? Den kommer. Man okay. är ju spänd alltså. Man är ju inte avundsjuk på de klubbarna som i övriga klubbar tror jag. Alla i hela Sverige känns det som bara får liksom, du vet, katalogen med templates och så välja en. Vi får ju skräddarsy våra tjänster. Avslutningsvis då, hur jävla viktigt är cupen? Nej, men den är ju, det, jag skulle säga, det, även för dig tänker jag. Jo, men det är självklart. Vi har satt upp ett mål som är all time high i vårt B2B-team. Vi tog ett delmål igår och vi behöver hjälp. Vi behöver hjälp med Europa, absolut. Och vi behöver hjälp av alla er där ute, supportrar. Och vi behöver hjälp tillsammans för att kunna slå det. Vi ska, jag gett mig fan på att vi ska ta det här och då kommer Europa vara viktig. Och det handlar om att tittar du på de intäkterna du får, tittar du på den känslan du får och liksom just under sommaren när det liksom är lite så här, vad ska vi säga, tempofattigt, det händer inte så mycket. Det är otroligt viktigt. José Mourinho sa ju det inför åttondelsfinalen mot Leipzig, liksom utan Harry Kane, utan Son, alltså med skador på halva eller hela anfallet egentligen, sa han liksom att Nu vänder jag mig mot er supportrar. För nu har vi inga stjärnspelare som kan avgöra den här matchen. Det enda som kan avgöra den här matchen, alltså det enda som kan lyfta oss till liksom nya nivåer och få oss liksom att vinna den här matchen, det är ni. Jag säger inte att vi är liksom i deläget, vi är inga anfallare eller sådär. Men jag menar bara på liksom samlade krafter i kuppen. Måste ju betyda extremt mycket. Ja, absolut, absolut. Det, så är det. Jag vänder mig också till supportrarna. Eftersom du inte använder sociala medier så mycket så, och jag gör det. Så när AIK lägger ut grejer på sociala medier, Instagram, Twitter och sådär, som har med företag att göra. Gilla, retweeta, sprida, visa att vi bryr oss om det. För att det är jävligt viktiga relationer, det är fundamentala pengar för klubben. Så att liksom, visa kärlek för det också. Det är inte ofta man gör. Det är nyförvärv och det är någon träningsrapport. Men liksom, det där är fan key-grejer. Och jag måste säga det så, det där är så otroligt viktigt. Och sen den här stoltheten som de känner. Och liksom när de kommer och får se det här. Men också få uppleva den här fantastiska läktarkulturen som vi har. Med den här inramningen. Och de känner att vi liksom verkligen uppskattar dem. Stora som små företag. Och liksom, det är det som kommer bygga det här. Så att, precis, det är, ja, jag tror det är viktigt alltså. Jonasson, yes. Jag ser fram emot praoen. Innan du går ska vi kasta pil. Okej, okay, kul. Cool. Härligt. Tack. Kör vi. Innan du kastar, jag såg att du var helt målmedveten här. Vad är fokus? Triple 20, bullseye, vad gör vi? Ja, nu är det nog mest fokus på att träffa tavlan. Okej, okay, ja, vi köper. Det låter vettigt. Vi köper. Ja, det är triple 12. Det där är fyran. Ah, är den där ja. Ah, synd! Det börjar så bra. Det är 40. Kolla här, Jonas sa. Du är långt ifrån sämst. Verkligen långt ifrån bäst. Någonstans mitt emellan. Samma som Sean O'Shea. Du beskriver vad du vill. Du ser tillförordnad vd. Henke har tagit 18. Här är 43 på TFVD. Men det är ganska skönt att han har skrivit ganska stort över sidan också. Nabbe fuskade till sig 85. Men han, alltså grejen var att han liksom lyckades ju med fusket. Då är det okej. Okay. Då är det okej. Okay. Vi gör så här att vi tar nödmjuka. Vi tar den längst ner här nere, va? Vad sa vi? 40? 40. Stort tack för att du kom. Tusen tack. Lycka till. Tack. Kör hårt. Tack. Kör hårt.